Vad fan? De är kvar inne i byggnaden va? Ja, ja. Jag hör dem klampa. Jo, nu springer de ut här. På din sida. Japp. Få skjut. Två stycken. Tre stycken. De försöker alla skjuta på mig nu. Fick du knockade en bara. Sedan. Där ja, det var då. Fan fick du henne också? Jajamän. Fan, jag pepprar ju som satan. Gött.